Lin har odlats i större delen av landet, men har haft störst betydelse i Norrlands kusttrakter. Innan det går att spinna av linet måste det genomgå en lång process för att fibrerna ska släppa. De sitter på utsidan av skälken. Först ska linet rötas. Antingen läggs det ut på marken eller läggs i vatten. Sedan ska linet bråkas, därefter skäktas och slutligen häcklas. Grövre, enklare linne har bland annat använts i plagg som burits närmast kroppen, och det finaste lingarnet har använts till damastdukar och andra statustextilier. Nu går vi till Oktorpsgården och träffar Lena Darén, pedagog och textilhistoriker. Hon ska lära oss att spinna lin på spinnrock. Man förbereder linne på olika sätt beroende på var i Sverige man har varit någonstans. Alltså det finns olika traditioner, och på det här sättet har man gjort bland annat i Västergötland. Att man lindar på det och lägger linet som liksom i en U-form och försöker få det som ett flor upplindat på det här linhuvudet, eller linfästet. Förutom att linda ett linfäste på det här sättet så kan man göra på andra sätt. I Roslagen bland annat har man veckat och fäst på en kam och spunnit ifrån det. Och i Hälsingland har man ju använt sig av de här ståtliga spirorna som ofta var fina fästmansgåvor. Och då när man förbereder det så bör man ju först häckla linet. För även om det är väldigt fint när det har varit förvarat så behöver man gå igenom det igen. Och då är det viktigt att man kollar att man har rotändan mot rot och topp mot topp när man lägger ihop två stycken knippen som jag gör här. Och den här sista, det är ju bara för att man ska spjälka upp, man ska reda ut linet en sista gång. Och i vissa delar av Sverige, i Hälsingland bland annat, har man även borstat efteråt för att kunna få ett riktigt, riktigt fint material för att spinna. När man sen ska förbereda den här spiran så fäster man fast linet i något förklädsskärp, man har ett spänn eller någonting. Och så börjar man att föra ut. Ska vi se så det kommer. Och då är det också precis som tidigare att man försöker att göra det i ett så tunt flor som möjligt. Sen brukar jag sträcka till det lite grann innan jag fäster upp det på spiran. Ska vi se. Och så fäster man fast det med ett band eller något annat dekorativt. Så att det sitter fast på spiran på det här sättet. Så. Spinnrocken fungerar så att det här stora hjulet, det är liksom motorn som drar spinndonet. Och det är ett snöre som går två varv kring hjulet. Och den ena gången, det ena snöret drar då en trissa som i sin tur drar en spinnvinge, och det andra varvet går på en spole och där garnet samlas. Garnet går upp på spinnvingen och där sitter en massa krokar in genom ett hål och så kommer det upp på andra sidan. Och det är ju här som själva spånaren, spinningen, går till. Det här linhuvudet som jag använder här, det är det som är vanligt i södra Sverige men även andra på andra håll i Sverige. Här är ju linet ganska hårt fästat på linfästet, vilket gör att man får dra till sig det på ett annat sätt. Så man drar till sig så länge som det är några fibrer som går parallellt och tråden snurrar, så kan man spinna.
och det fungerar. Om tråden skulle gå av så får man dra till sig så man långt och man håller upp emot. Och då kommer det, drar det till sig nya fibrer. Nu har jag bytt linfäste och det här är det som är lindat som en solfjäder och jag har fäst fast det lite grann med ett band. Principen att spinna är densamma. Dra ner fibrerna ur floret och det är ju ett antal parallella fibrer som kommer. Det är ju väldigt långa fibrer för de är lika långa som hänger på. Men så länge som de då har en snodd och de är några parallella så hänger tråden ihop. För att få tråden slät så använder jag vatten. Och ganska rikligt med vatten. Förr så hände det att man spottade på tråden för saliven har någonting som gör det slätt. Men var försiktig med det för att det är så mycket mögelsporer och annat i linet som gör att man kan få hosta och använd hellre rikligt med vatten. När man har spunnit sin tråd så har jag ju spunnit den mot sols. Och då, om jag vill tvinna ihop två trådar så gör jag det med sols. Man spinner alltså åt ena hållet och tvinnar åt det andra. Och när jag tvinnar så håller jag ett finger emellan de två spunna trådarna för att jag ska få en jämn sträckning på dem. Och låter snodden gå upp en liten bit så att jag får en lite rejäl snodd. Väntar helt enkelt lite grann innan jag låter tråden gå på spolen. Och det är samma sak här nu att jag stoppar upp snodden, tar ett nytt grepp och låter tvinningen gå upp. För nu tvinnar jag ju ihop två trådar. Orsaken när man tvinnar tråden är att man kanske behöver ha en starkare tråd. En tråd för att knyta om någonting, vad det nu kan vara för någonting. Man kanske behöver ha en varptråd. Man väver med linne och man tycker att det är svårt med ett entrådigt garn. Och då vill man kanske ha ett tvåtrådigt garn för att det ska hålla bättre i varpen. Om man knypplar vill man också gärna ha ett tvåtrådigt garn. För så fort man har ett arbete som man rör och man kanske på olika sätt rör tråden så att det tvinnar upp sig. Då är det alltid svårare med ett entrådigt garn. Utan då behöver man ha ett tvåtrådigt som håller bättre.